Hej och välkomna till Tanos liv avsnitt 6. Ja, vi är tillbaka efter ett litet längre uppehåll. Ja, precis. Än vad vi brukar ha. Ja, jo, men det var ju slutspel där i hockeyn, men nu har vi åkt ut. Så då fortsätter vi med Tanos liv. Ja. Ja, nej, men förra avsnittet så var vi på pizzerian där, Tannes pizzeria. Så de skulle vilja hälsa ett tack till alla som har besökt nu och beställt en bagarn special. Ja, försäljningen av just bagarn har ju ökat. Mm, den har ju gått. Så här gick den. Det var bara vi som köpte och nu har den gått så här. Eller som, typ så här kanske. Som Nylanders kurva. Och din. Ja. Och ja, det har ju varit väldigt mycket tittare hos oss, det är kul. Så då har vi skaffat en ny kamera. Jag hoppas ni ser skillnad. Det tror jag att de gör. Vad ska vi göra nu då? Vad ska du göra? Vad vi ska göra? Ja, vi har ju avslutat Modin söker fru. Så att nu går vi in på Modin flyttar in. Flyttar in, som TV4, vår sponsor. Japp, de ringde oss efter... Modin söker fru. Ja. Så det är kul. Mm. Så vi fortsätter väl med det. Så ser vi om vi flyttar in oss. Ja, det tycker jag. Erika Gran, med sina 10 säsonger i Modo Hockeys damlag respektive 7 i Damkronorna, har hon blivit en förebild för många av landets små tjejer där ute. Hon är en glad, positiv och målmedveten tjej som föddes i sena januari 1991 i Frånö, 5 km utanför Kramfors, som även blev hennes moderklubb. Hon började spela redan som 5-åring och sedan det levt det så kallade hockeylivet. Hon är även känd för sitt heta temperament. Att förlora finns inte. Det viktigaste ser man inte med ögonen, utan med hjärtat. Citerat Erika Gran. Hej! Hej! Välkommen! Tack så mycket! Vad kul att du är här! Ja, kul! Kom in! Yep. Jag tänkte sovplats. Ja, det här inne med mig. Det är bara följa med. Här, mitt stora sovrum. Mm-hmm. Här kommer vi sova bra. Mm. Ja, någon här kan vara någonting. Ja, perfekt. Jag har sett min Wall of Fame där. Det är väldigt fint. Där har jag lite spännande personer och... Härliga, det var inte filmat så nära på det, men vi har varit lagfoto där nere. Vi förlorade SM-finalen förra året, så då körde vi lite... Då var ni glada. Ja, då duschade vi lite där med våra silvermedaljer. Jag, Tina Enström och Valentina Lissana, så det... Ooh. Jag har ju en Hall of Fame hemma hos mig. Men det kan vi gå in på sen. Ja, ska vi gå vidare? Mm. Här ute har vi tvättstuga. Ja. Inte så toppmans ofta har det nära. Nej, så du tvättar själv och så? Ja. Duschen använder jag aldrig, duschar bara på jobbet eller på arenan. Jaha, vad är jobbet då någonstans? Fjällarmen Center. Jaha. Du vet. Ja. Du vet. Ja, jag vet. Den här bastu här inne. Mm-hmm. Den vedella bastu, nu har jag dock hängt in mina lakan, men här kan man dricka mjölk och basta. Ja, och annat gott kan vi dricka. Ja, precis. Sen är det min otroligt lilla toalett. Mm-hmm. Jag kan gå in, det är nästan så att du kan gå in. Jo, jag fick också plats här. Ja. Så båda fick plats här. Jättefint. Mm. Sen så har jag ju, du vet, jag har 2 våningar, min trapp ner. Ja, oh. Mm.
Jättebra. Två etage. Vad är det för tum på den här då? 55. Ja, det funkar väl? Ja, vi kör det. Den är nästan för stor. Ja. Surround-ljud? Nej, det finns inget sånt. Jag är inte så intresserad av sånt där. Jag var mest på för att jag skulle slå pappa och brorsan så köpte jag den där. Ja. Jag slog inte mig då, men... Ja. Nej. Mm. Kök? Mm. Inte diska bort frukosten? Nej, det är inte jag heller i morse. Nej. Jag gillar inte diska. Du då? Nej. Vin? Vin, ja. Mm. Det är vin, ja. Sprutgrädde? Bea? Sprutgrädde är till för... Ja. Ja. Vi har varit Åre. Ja. Men sen kommer den här också. Kvargen också. Nyttig. Ja, och sen ägg. Mm. Sen så har vi ju... Ja, en lite jobbig avdelning här. Ja. Men proteinpulveret är där nere. Ja, bredvid vin. Bredvid vindunken, ja. Det här är en fin tavla, eller hur? Mm. Det här är jag och Emma Eliasson, en av mina bästa kompisar. Det var faktiskt när vi avgjorde mot Finland i kvartsfinalen på OS. Jävlar. Så då såg det ut sådär. Vem var som gjorde målet då? Emma gjorde målet, jag passar. Då tänker jag OS. Vad tänker du då? Det största man kan spela som hockeytjej. Uh-huh. Det är väl det man kämpar för. Jag menar, vi slantar inte indirekt så att vi kan leva på en idrott. Nej, det är svårt eller? Att leva bara på idrotten. Ja, det är nästan omöjligt. Mm-hmm. Det är ett litet stöd från Sveriges olympiska kommitté så vi kan jobba halvtid. Och sen är det väl inte så mycket pengar i klubbarna. Jag menar, det är inte som er juniorer som vissa har det bra. Men OS gick i Ryssland då? Mm, stämmer. Hur var det att vara där då? Jag har hört att det är ganska tufft land med Putin och grannarna som styr. Ja, man var ju lite nervös här på invigningen att snart kommer väl någon plan som de har kapat och sänker hela skiten. Men Sochi var ju som en nybyggd stad så att de hade ju revat och bara byggt upp nytt. Så att det var precis som att vara, det var en kändis inte som var i Ryssland. Jag har varit i Ryssland för att spela turnering så att det var stor skillnad. Men man var ju inte jättekaxig ute på gatorna där. Ja, jag förstår. Jag var ju i Tjeckien 2009 med Sweden Select då. Ah. Så tog de ut ett lag där och då blev man ju tillkallad då, mitt på sommaren. Så att det var inte, man var inte avsugen, men de ville ju verkligen vara med. Så att, fan vad häftigt. Ja, faktiskt. Då fick man ju ställa upp. Ja. Oh. Det är ungefär så jag känner med landslag ibland, att ställa upp. Landslag, ja, men då är det väl Borg som håller på och ringer och tjatar på dig. Ja, Leffe. Leffe kanske kallas. Ja, Leffe, han ringer väldigt ofta och tjatar. Så att, men det är kul att få vara med Leffe och gänget. Så att. Är det så att han kanske till och med kommer med någon mutor och sånt för att du ska få komma? Nej, kanske inte mutor, men... Lite fördelar. Lite hot kanske. Hot? Ja. Han har en sån sida också. Ja, han har ju det. Han vet vad han vill för. Ja, rutinerad. Ja, det skulle vi kunna säga att han är. Mm. Väldigt rutinerad. Mm. Ja, kanske har med åldern att göra, jag vet inte. Leffe Bork då, eller Leffe som han kallas, betyder mycket för damhockeyn? Ja, det skulle jag säga. Som sagt, han ställer krav, han vet vad han vill och han säger vad han tycker. Och han är en väldigt viktig person på Twitter. Jag menar, han har väl typ 40 000 följare på Twitter och han kan ju förmedla väldigt mycket där om damhockeyn. Så att, sen är han bra för tjejer också, så att jag gillar Leffe. Ja, jag gillar också Leffe. Leffe Bork i all ära, men någon som betyder väldigt mycket för mig, det är Henrik Strid, om du säger det. Ja. Han är ju junioransvarig tror jag på för oss då, så att, men han är väldigt lätt att prata med som Borken kanske. Väldigt förstående på utanför isen, så att nej, men han gillar jag. Och han gillar väldigt mycket. Som kompis typ. Det är ingen mer än så, för jag är den kappen, men han har sitt kappe, så att nej, men kompisar, vi är bra kompisar. Ja, men vad härligt. Ja, Timrå, säger du någonting? Ja, Timrå, jag gillar Timrå. Mm-hmm. Gå vara där på somrarna. Hjälp till med hockeyskolan. Ja, just det. Har ju lite förflutet i Timrå med lite grabbar sådär. Och sen så har jag ju mycket kompisar där också. Så Timrå gillar jag. Timrå ligger mig varmt om hjärtat. Ja, men det är kul att höra. Mm. Modo ligger mig varmt om hjärtat. Är det sant? Ja. Har någon speciell anledning eller? Nej, det skulle bara låta bra. Okej. Okay. 10 säsonger i Övik. Det har blivit en del dagar här. Ja, kanske alldeles för många. Det är så. Nej, men jag har haft bra år i Modo. Vunna SM-guld. Oh. Stort.
Och i stan så har jag väl trivs helt okej. Gillar Övik, nära hem till familjen i Kramfors, så att det är bra. Nu bor jag ju på toppen av Övik. Vi kanske ska gå ut och kolla lite på utsikten. Ja, det tycker jag det kan vi göra. Jag köpte en grej häromdagen för ett tag sedan. Jaha. Japp. Den där känner jag till. Det gör det. Ja, men vad är det för något då? Ja, det kallas ju självbiografi kanske, va? Mm. Det här skulle väl bara bli en liten rolig grej. Jag har haft en nervsjukdom så att då... Olof då frågade om vi skulle göra någonting av den. Och då sa jag att om jag spelar OS så kan vi göra från förlamad till olympier. Som att jag var förlamad där då. Så då har vi med lite olika grejer här. Om min uppväxt och sånt här. Jag dansade bugg när jag var liten med här. Sen så är det lite om hur det är att vara tjej i mansdominerad värld. Jag menar, jag är med så dryga grabbar varje dag. Så att det är lite jobbigt. Då är det alltså Modos J18-J20 att prata om. Ja, exakt. Skitjobbiga. Ja. Sen så är det väl lite om min karriär och jag har gått hockeygym här i Övik och mina första landskamper och sen är det mycket om sjukdomen då. Mm-hmm. Om vägen tillbaka från den. Men vad hände då? Jag hade en nervsjukdom som hette Guillain-Barré. Mina nervrötter på baksida lår och rumpa blev inflammerade så att de dog typ. Jaha. Så under 2 månader så låg jag sängliggande då, för de visste inte vad det var för fel på mig. Innan jag fick ligga på sjukhus fick jag en behandling. Oj då, hade du svårt att gå och sånt då? Ja, jag kunde inte gå själv riktigt. Så häftigt. Det här är faktiskt min favoritbild. Det här är precis när jag tog mina första steg igen efter jag låg på sjukhus där då. Då kände jag att jag kunde lyfta fötterna igen. Man ser ganska tydligt här, ligga på sjukhus, inte rört mig på 2 månader. Ansiktet är lite större nu. Mina musklerformerna syns inte. Jag var jätte... flodes, eller man kanske skulle säga. Ja. Mm. Men sen så kom man tillbaka och några år senare så var man så där. Oj, snygg. Ja, tack. Jättesnygg. Här var du ganska ung, va? Ja, jag vet inte hur gammal jag var, men det här är hemma i Kramfors, då, min moderklubb. Mm-hmm. Jag spelade med grabbarna där. Tyckte jag var väldigt cool, lite olika färg på snörerna. Ja, det ser jag det. Tägklubban, och så kunde man kryssa i många mål man gjorde i klubban. Va? Det blev inga kryss för mig. Det blev inga mål. Ni åkte ut mot Ryssland. Ja, vi gjorde ju det. Mm. Det gick lite för fort ut där. Men det var häftigt att få spela VM på hemmaplan. Och det var ju bra att man kunde toppa formen också. Ja, verkligen. Det är några kryss då på klubban. Ja, det blev ju några kryss på klubban då. Jag hade faktiskt tänkt att spara. Det är inte ofta med ett hattrick i ett VM. Jag skulle spara klubban, tänkte jag. Men det gick faktiskt av sista matchen, så jag slängde den åt helvete. Oj. Efter vi förlorade. Ja. Okej, va? Temperamentet. Temperamentet finns ju. Det finns. Ja, det har vi sett. Ja, vad var det som hände? SM-finalen förra året? Ja. Full, eller vad var det? 2-2 eller 3-3? Det var lika efter full tid och vi hade precis fått en utvisning. Så vi skulle ju börja då 3-4 i förlängningen. Mm. Men sen så kom vår tränare in i pausen där och säger att de har begärt mätning på Linköpings målvaktsmask. Men den misslyckades. Aj då. Så vi gick ut i förlängningen på nyspolad is och fick spela 3-5. Och vi förlorade guldet. Aj då. Det tog inte lång tid innan de satte dit den. 1-8 tror jag det tog. Mm-hmm. Men det var jävligt tråkigt för att vi slog ju ett publikrekord utan dess like. Ja, jag hörde eller läste om det. Var sjukt. 3449 var i Fjällräven, så det var sjukt mäktigt. Bor här. Ska du ha lite? Tack. Ja, tack. Vad trevligt att du är här. Ja, det är väldigt roligt att ha här. Mm, jag förstår det. Men... ja, nu är det lite stelt. Ja. Jag ska sätta på lite musik. Du hoppar då? Ja, jag gör det.
Det är riktigt svårt. Kolla vilken skön säng. Ja, jag vet, den är fantastisk. Ja, varför ligger inte du åt det här hållet och kollar på bilderna? Nej, jag känner dem bakom mig. Ja. Sover du med mössor eller? Nej, det gör jag i och för sig inte. Tror du att det finns liv på andra planeter? Ja, det tror jag. Alltså, för rymden är inte liten, om vi säger så. Nej, det känns som att det går lite folk på Mars, va? Mars? Men där vet vi att det inte går folk. Jag tänker kanske så här, i något solsystem flera miljarder tusen år bort från oss. Kanske det är en robotplanet. Ja, vi tror människorna ser ut där då? Ja, men ja. Ja. Men ja, men om det är en robot, då är det ju massa, alltså bara järn typ. Tänk om det är bara en järnplanet. Skulle vi åka dit? Alltså jag tror man skulle dö ganska snabbt. Ja. För fatta om de var någon så här, typ någon vapen. Som är så här, när de trycker på en knapp, då, alltså, då skulle hela jorden kunna sprängas på en sekund. Ja, skulle du trycka på knappen då? Jag eller dem? Skulle du göra det om du var där? Alltså? Jaha, nej. Det finns några personer på jorden som jag tycker om. Så att jag tycker de kan få leva några år till. Ja. Du då? Skulle du springa jorden? Nej, jag håller med. Mm. Sen har jag min säng här också. Ja, jävlar. Men du... Oskönt att lägga skavfötter, eller? Ja, det har du rätt i. Ska jag ändra mig? Ja, jag tycker det. Sådär. Mycket bättre. Mycket mysigare. Ja, perfekt. Ja. Ja, har du haft en bra dag här då? Ja, jag trivs. Och nu i sängen trivs du ännu bättre. Ja, men skojar du eller? När ska vi upp imorgon då? Ja, 7:30. Ner och kriga på jobbet. Fjällärmcenter. Ja. Ställer du klockan eller? Ja, jag fixar det. Ja, bra. Godnatt. Godnatt. Skämtar, what the fuck, stopp! Men lugna, det var en väckare. Fuck liksom. God morgon. Ja, god morgon. Du sover bra? Ja, jag sover, fast jag vaknar inte bra. Nej, vad var det då? Ja, men vad är det för jävla klock? Ska jag visa hur man vaknar i timmar då? Ja, visa det. Oh. Sträcker man sträcker på sig. Och du vaknade det här alltså? Ja, varje morgon. Härligt. Kör det. Lugn. Ja. Nej, jag trivs bra med min väckarklocka. Ska du ha ägg eller? Det blir asbra. Ja. Hårdkokta? Det blir bra. Fil eller kvarg? Vad fan, jag har kvarg. Lätt kvarg. Ja, lätt kvarg. Kexchoklad! Åh jävlar, gärna! god morgon! Ja, god morgon! Hittar mina tofflor också? Ja. Snyggt, härligt. Det här, kexchoklad för en idrottare som dig. Yes! Kvargen kanske ska vänta då, eller? Ja, vi börjar med den här. Ja. Härlig morgon. Ja, jävla bra där. Vill du ha en bit? Nej, jag kör kvargen nu. Jävlar. Gå på diet. Ja. Ja. Jag prioriterar annat på helgerna. Oh. Är det sminkning på gång nu? Ja, man ska ju på jobbet. Du vet, man jobbar ju nere på arenan, bara killar. Ja. Mm. Ifall det skulle komma något potentiellt haff eller något sånt. Ja, precis. Mm. Det är ju väldigt många av det andra könet där nere. Mm. Så det gäller att man ser bra ut. Det är inte samma kön då? Nej, det är inte det som gäller. Nej. Är du redo för jobbet, eller? Ja. Ja, då drar vi ner fjällrum. Är
tvättade mina skor i tvättmaskinen. Ja, de har ju krympt. Det är ont på tån alltså. Eller det här? Ja, jag har kört mycket vader så det är tufft med de här stövlarna. Oh. Ja, nu ska du få följa med till Fjällräven Center. Hur känns det då? Det känns, det ska bli intressant. Jag har ju lirat en annan match där, men... Har du vunnit någon gång där då? Jo, för fan. Vi brukar övertaget när ni är Modo borta och så. Det gick inte så bra i... Playoffs? Nej. Ja, jag vet. Det var... Nej. Ja, här framme snart så kommer vi till Nolaskolan. Där gick jag 4 år på gymnasiet. Oj, varför då? För att jag missade så mycket med hockeyn så då lade jag ut på 4 år. Ja, ja, ja. Så här gick man och här gick man ju, tog med studenten och hade riktigt kul. Jävlar, där sitter rökarna. Var du en av dem? Ja, nej. Ibland. Ibland, ja. Vill du sköta musiken eller? Gärna. Ja, det är bara att slå på. Jag kör lite GMX. Ja, du får köra vad du vill. Det finns en tjej som jag skulle ge mitt liv för. Hon är mitt allt, hennes blick är så jag ryser. Finns inget pris på de stunderna vi myser. Värmen och ge mig de dagarna jag fryser. Jag vill dansa hela natten lång och sen bara falla ner mitt i en ocean. Våra känslor sjunger samma sång och melodin den kommer aldrig. På kontoret Modo Hockey. Här ser man ju namnskylt. Även ledig. Där, jag har precis fått det här kontoret nu så det är lite dåligt. Jag har inte hängt upp mina tavlor och grejer. Nej. Men här sitter jag och knegar på dagarna. Är det visitkort? Nej, det är där borta. Nej. Men sen har jag mina favoritspelare här så jag tycker att ni kan skicka upp också. Adrian Kempo och Emil Ljuse hänger här med mig. Så att det vore kul om man kunde få Modina Nyström hit också. Ja, ja, ja. Det kan vi väl ordna. Det var man inte omöjlig på. Kan man få ett visitkort? Absolut, självklart. Det bara höra av sig. Yes, tack. Affärsutvecklare. Ja, det är min gamla titel. Jag precis bytt jobb. Ja, ska vi ta hissen eller trapporna? Jag är lite mer en hisskille. Ja, men då tar vi hissen då. Yes. Ja, det var 2 våningar, just det. Ja. Är det här du brukar äta alltså? Ja, varje dag lunch här uppe. Men det brukar ju vara hockey här ute. Vad är det nu då? Det är någonting som inte är sport därför. Nej, nu var jag dum. Men det är IT-processerna som har tagit över. Ja. De ska ha någon gala här helgen. Ja, ja. Du menar hur jag och Ebba träffades? Ja, precis. Ja, ja då var det så här, ja men bla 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 bla, så skulle vi träffas då. Hade vi bestämt att vi skulle nog komma med tåget på söndag. Och jag hade ju inte sett henne i verkligheten, jag hade bara sett henne på Instagram. Så jag var lite osäker på om hon var snygg eller ful så här. För jag hade ju sett vissa bilder och vissa var ju avspråd där. Så jag var inte 100% säker. Så jag var lite nervös, det sa ju till Nyström också, vad fan så hände. Men sen så här, kom i tåget för att lägga in oss, jag står här. Jag hade sagt till några idag så här, hur jag skulle... Jag visste inte hur jag skulle bemöta henne, om jag skulle stå hängandes över bilen eller om jag skulle sitta lite på huk eller bara stå och använda kyla liksom, eller prata telefon, jag vet inte. Men jag stod och bara satt på en räcke så här. Och sen började dörren öppnas då, för jag visste ju vad det såg ut i verkligheten. Så bara kom det ut folk så jag bara, oh, hoppas inte var hon så här. Kanske inte var hon så här. Så bara, men det vore gott så här. Så bara, kommer hon inte, tänkte jag. Så kommer hon ut då, och så var hur fin som helst. Jag håller med. Ja, det gör det. Ja, hon är jättefin. Ni känns samma lag. Ja, hon är backen i mitt lag. Är hon galen i laget? Hon är härlig. Hon är duktig. Och hon är
stark. Som fan, vältränad. Jag är också ganska tanktränad, kan vi ta upp då. Vi går ju på diet och träningsschema. Jag vill inte visa nu, men vi ser ut förut. Hör, det här är ditt namn. Ja, det här är en vägg för folk som har gjort något bra för modehockey. Här sitter jag. Sen har jag ju center här då, mellan Peter Forsberg och Daniel Sedin. Sen har jag Marcus Näslund och Anders Hedberg på backen, så jag har en ganska okej femma. Mm-hmm. Eller hur? Center? Styr? Ja. Japp. Jävlar. Känns bra. Mm. Vad är det för dig då? Vi har ett hockeymuseum här i modehockey runt här på plan 2, så att här är damväggen. Så att gamla grejer här, Modos första damlag här nere, och sen är det olika saker som har hänt under åren. Här är vårt SM-guld, det enda vi har tagit. Ja, det är det som måste gått, finns bra vägen. Jajamän. Då skulle jag vilja säga att det här ser ut som tård. Tård i Timrå? Kanske är han, jag vet inte. Det är Sture Andersson, han har faktiskt vunnit OS. Oj, ja. Vad händer då? Ja. Är det något lättast? Du tar den. Kan man få köra lite eller? Ja, vadå då? Nej, men jag måste komma igång. Ja, du får gärna visa hur man ska träna. Ja. Inte ens att visa. Är det en favoritövning eller? Du tar bänken? Ja. Ja, man har ju rekord i tiken. Vad är det? 43? Ska jag förklara lite man ska göra så här? Ja. Berätta, jag är inte så bra på att ta. Man ska kunna, så för man ska kunna göra många, så måste man jobba med så att inte låren tar för mycket stryk. Okay. Så att om du jobbar första 20 kanske med magen och sen de 20 andra med låren. Okay. Och sen kanske orkar. Kanske de 10 första och de 10 andra. Ja. Ja, om du är så stark. Nej. Så här, och så går ni så här. Jobbar du magen nu då eller? Ja, nu är det magen, så nu ska vara avslappnad i låren. Okej, okay. Hur gör du med låren sen då? Ja, då är det mer så här, då är magen avslappnad. Ja. Så då ska du bara säga. Jag ska bara hänga med så här. Jag jobbar med ben alltså. Ja. Det är bra tips. Oh. Är det en övning som jag gillar som jag tycker du kan prova? Ja. Ta inte på dig jackan för guds skull. Nej. Kom hit till löpbandet. Löpbandet? Ja, löpbandet. Ja. Jag har aldrig gått och kört sånt här. Men det här. Kan man hålla i så här? Vi har ju typ till så här 8 i lutning. Ja. Ställ ut fötterna på sidorna. Och så är vi på snabbaste på 20. Jag brukar inte köra 20, men du klarar 20. Jag är på. Nej, inte klar. Är jag på? Fri! Det är lugnt nu, jag är klar. Vänta, vänta. Ja, det där är bra. Då får man. Jag brukar springa mycket backintervaller. Oh. Får jobba med syran i benen. Ja, tack. Ja. Vatten har ni redan sånt. Nej, inte här. Nej, men det var bara för kameran. Fan vad alla ska vinna jävla lagfesten imorgon. Ja, men man är lite sliten från förra helgen. Det var det tufft i året. Ja. Fan vad varmt det är i bilen. Ja, men det är inte på så varmt. Nej, men det kanske bara gör. Ja, du är så varm, du har ju sprungit. Ja, det är fan det jag. Jag är fan lökig typ. Så lökar ner min Gant-tröja. Fan. Mm. Vad jobbar du för märken? Klädmärken? Jag har inte AC'n på. Nej, är det det? Ja, ja, men tillbaks till. Märken? Mm. Jag får ju kläder av en butik här i stan. Ja. Hon kör Vila Objekt, så att det är, jag får bara bära hennes kläder. Mhm. Det är liksom ansiktet utåt för hennes butik. Vi har det nu ett tag. Ja, men det är lite som jag och Lätz har varit i. Ja, precis. Så där vet samarbete då, vi två. Så du kör kläder därifrån? Ja, fast nu kör jag ju Gant, men det är inte så bra kanske att få med det på filmen. Men... ja, får se. Krämpor? Ja. Har du något sånt, va? Nej, man har väl lite ont i kroppen, man har ju blivit lite äldre. Ja. Ja, OS förra året så kände jag mig av lite grejer hela tiden, men det var ju bara att bita ihop. Jag känner igen det där, för TV-puckarna, jag var ju med i Kusinella, Stockholm Röd. Väldigt kraftprogram för övrigt. Då sträckte jag ju ljumsken inför bronsmatchen då. Ja. Där jag avgjorde, kan jag ju tillägga, var lite schyssta grejer. Ja, i alla fall.
Det har jag inte besatt saken. Men så skulle jag komma upp på hotellet där jag bodde. Till nästa skola. Och så behöver jag ha... Vi hade någon sån här små massagelappar som man satte på så här på kroppen när man började ont. Och så skakade det så här elektriskt typ. Mm. Men när jag kommer dit så ser jag att där ligger William Nylander med den då. Mm. Och jag tänker så här, men han kan väl få ha den ett tag och så kan jag ta efter. Men han låg ju där i alltså timme efter timme typ. I princip. Och jag vågar ju inte så här gå fram och rycka dem av han. Varför inte då? Nej, men han är ju, det är ju han. Det är William. Ja, men vem du då? Ja, det är sant. Det är så jag tänkte. Ja. Men så tänkte inte de andra. Så att jag sa till tränaren, jag har lite ont här. Och så jag önskar han bara, men William måste ha första hand. Så här, bara, ja. Så att jag fick ju köra på ändå. Fast det gick ju bra ändå. Men... Ja. Det är väldigt tråkigt. Ja, det är lite annorlunda då. Under OS då får man ju... Alla får hjälp. Det är så. När man vill liksom. Ja. Det är inte så att någon, de favoritiseras. Favoriseras, nej. Nej, det gör de inte. Nej. Ja, men det var ju bra av dig. Bra lagkamrat att köra på där den får så ont. Ja, exakt. Tog den för laget liksom. Ja, det gjorde inte William. Nej. Nej. Det gjorde han inte. Jag har lite present till dig också för att du kom. Oh! Ja, jag tycker att du ska ha en sån här då. En Erika Grahn-mössa. Jäklar, ska jag testa på en gång? Ja, testa på en gång. Och så kör du den i... Jag är inte snygg om alla som du känner jag direkt. Tallnäs, nej men du vet, barmarksträning. Ja. Nej men usch, eller ja, okej då. Jo, perfekt. Jag, usch. Ser det bra ut eller? Jag vet inte, annars får vi ta om det. Erika Grahn verkar ju vara en härlig prick. Med humöret på topp och alltid ett leende på läpparna. Hon har verkligen fångat mitt hjärta och eftersom jag måste ge mig av så känner jag att jag måste ge henne något personligt. Så vad passar inte bättre än att ge henne min tebukstavla? Stockholm röd. Jag hoppas det inte gör något att jag plockar ner din landslagstavla. Men jag tror faktiskt att en tavla på mig, Dimitro Timashov och William Nylander passar bättre i din lägenhet. Ja, jag tänkte svara ja. Ja, men vad roligt att du kom. Ja, vad kul att jag fick komma. Jättekul. Tack. Ha det så bra. Ja, detsamma. Samma gång.